Ulla, vad som får hända är att du får ta en lott. Varsågod. Du får ta fram lotten och du får börja skrapa alldeles bums. Jag har tagit alla fram vad bra. Till rummet. Du är förberedd och klar. Det är perfekt tycker jag. Lägger du ner den upp och ner och sen så Ulla Jankila som man ser från Ulricehamn och som nu ska skrapa fram så mycket som möjligt. Heja heja säger vi då. Mm. Oj, vad hände där då? Aha, det sitter som berget där och jag har varit med om förut. Får man hjälpa till med sånt här eller är det något brott? Ja, jag får hjälpa till. Får jag kolla lite bara på den här om den här... För jag tror att det är... Helt omöjligt. Han gjorde det som jag gjorde. Han måste dra en nu. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att man får göra det. Vi ska se här. Vet du vad? Vi måste undersöka hur vi gör nu. Det här har aldrig hänt förut. Jo, jag har skrapat sönder en sån här en gång när vi var uppe i Åre. Men då hade den frusit. Jag kunde skylla på det. Jag undrar om den här är bara gammal. Vi har ju Malene Eriksson, vår städexpert här. Hon har ju grymt många ämnen och syror och sånt med sig. Så kanske hon lägger någonting på. Fräta upp. Som frätar upp det. Så men hur känns det här, Ulla? Nu är det känns lite nervig, men ja, men det är klart. Ja, men det är klart, det måste bli ännu värre. Vi bara drar ut på det. Spännande tycker jag. Vi tar ett litet rådslag. Ja. Och med de som är ansvariga för lotterna, med Ulla, massera axlarna lite och så kommer vi tillbaks. Ja. Du ska få skrapa din lott i alla fall. Du kan vara trygg på för det. Okay.